jättekul att vara tillbaka. Känner mig bara väldigt tacksam och förbannat motiverad. Det gör jag. Vad var det som gjorde att du och Linköping fann varandra? Ja, jag fick en förfrågan. Och sen när vi träffades så pratade om diverse saker, om värderingar och sätt och organisation och sådär, och tankegångar inför framtiden, så ja, så kändes det väldigt rätt. Du har haft en tuff tid efter ditt SM-guld med Brynäs, fått gå från några klubbar, fått en del smällar. Man skulle lätt kunna tänka, fan, nu skiter jag i det här, gör något annat. Men beskriv anledningen till att du fortfarande passionerat vill vara hockeyledare. Ja, du svarar egentligen på frågan själv, alltså passionen för sporten. Kärleken till att vara i den dagliga verksamheten. Alltså allt ifrån att bygga lag till att sitta med kollegorna och diskutera och stöta och blöta om olika saker. Och sen så, ja, det har ett pris, jag vet om det. Men det kanske någonstans är ett kvitto på att jag är stark själv också. Till sist då, det är ju en sak att se lag på avstånd och en helt annan sak att vara inne i verksamheten dag ut och dag in. Någon enskild spelare som du har blivit så här, wow, fan vad bra han är. Ja, om jag säger så här, jag visste ju att Brock Little var bra, men att han var så här bra och hade de sidorna som inte jag menar, man såg han några enstaka matcher per säsong, och men att få vara nära honom, det finns fler också, men han sticker ut tycker jag. Han har ju överraskat på mig på ett väldigt positivt sätt. Hur mycket ser du fram emot att vinna mot Brynäs? Ja, jag ser fram emot att vinna alla matcher. Lite extra blir det. Det är klart att det kommer att bli det. Jag har aldrig mött Brynäs någon gång. Så att, det kommer det bli. Det måste jag erkänna att det blir känslomässigt en speciell kväll eller eftermiddag eller vad det nu är.